Är det lasersikte här? Det ska det vara. Ja. Det ser ut att funka. Det ska nog kunna användas. Bra jobb för det här vapnet. Det är väldigt kraftfullt. Ja, men det är så bra. Då ska vi kunna ta hand om problemet. Det är så bra. Det är precis bra. Vad vi behöver. Det är bra sikte här. Ja, du skjuter här och siktar. Är det bra siktar? Ja, det är det. Det handlar om problemen där, okej? Okay. Absolut, tack. Det är bra det här.